heter Johannes Brost. Och jag har spelat in den här rederiet under 10 års tid när den gick. Och då hette min rollfigur Torbjörn Jonasson. Men kallades i folkmun och överallt annars för Joker. Nämen, hej, vad är det? Det är länge sedan. Ja, Lena Strömdahl och jag, vi har faktiskt träffats för oerhört länge sedan. För vi gick på en slags privat teaterskola samtidigt, påminner hon mig idag. Och det är en charmant kvinna på alla sätt och vis som är väldigt duktig. Jaha, men de andra skulle komma också, va? Ja. Och här titta där! Pia är här! Hej! Vad länge sedan. Ja, det är länge sedan. Ja, vi har inte jobbat ihop sedan nu. Inte, nej. Inte heller. Hej, vad kul att se dig också. Jätteroligt. Ja. Det ska bli intressant. Det ska bli kul. Ja. Lite läskigt, men... Ja, lite läskigt är det. Vet du inte riktigt vad... Mamma! Nej, men det är läskigt! Åh, majsan! Hej, vad roligt att se dig. Dig har jag träffat. Dig har jag träffat. Helena! Ja, vi har jobbat ihop många gånger. Ja, på olika tillställningar. Ska vi inte sätta oss? Ja, men det gör vi. Det här ska bli spännande. Mm. Ja. 21 år sedan. Ja, 21 år sedan som vi slutade spela in. Ja. 20 år sedan vi gick ut. Och vi ser lika unga ut idag. Ja, härligt. Visst gör vi? Ja. Du blir inte äldre än 19. Nej, nej. Jag blir aldrig äldre än 12. Titta, nu kommer den. Titta, där är hela familjen. Vem står i mitten? Ja, vem står i mitten? Ja. Il Capitano. Mm. Och där har vi Bert-Åke. Ja, det är hela gänget. Jag hade en replik, jag kommer ihåg den än idag. Jag sa, hej, jag heter Robert men kallar mig för Raspen. Men du då, vad heter du då? Yvonne Dahlén. Ja, just det. Yvonne Gift Dahlén. Och du heter? Sara Torstensson. Just det. Kapten. Men var det mor och dotter? Mm, inte dotter, men... Nej, mor och son menar jag. Det var det, va? Ja, det var, ja, ja. Just det. Var det därför han fick... Ja, just det. Och sen så var ju min okända pappa med båten, Jussi Dolla. Just det. Det är han där. Ja. Skulle han vara... Han var ju min pappa. Just det. Fick jag reda på båten. Varför ljög du? Men vad ung du ser ut där, Göran. Jag var 19 år. Du var det, ja. Ja, då kanske du var så också. Jag tycker vi är fina allihopa. Ja. Visst ser du. Och Bert-Åke Berg står med lösskägget där. Ja, men han höll ju på med Fantomen på Operan. Ja, just det. Han fick att ta sig och slänga på sig det. Jag såg det själv, alltså. Kärringen har stoppat ner massa lax i handväskan. En jävla massa skivor, alltså. Mer lax. Ja, vad var det jag sa? Jävla män. Ja, du såg henne också. Sågar och såg. Kärringen som stoppar ner lax. Det är hon ju. Jag menar hon i rullstol. Jävla män. Jag var tvungen att rulla henne 4 gånger till smörgåsbordet bara för att hon hade glömt något. Jag vet fan på att hon gjorde det bara för att jävlas. Här har du din lax. Och det är Wallis gran. Min vi gick samtidigt på scenskolan. Julbord. Aha. Och du, nästa gång så kan vi alltid erbjuda henne lite extra rullader. Och sen om hon skulle bli törstig så finns det alltid lite hej julmust. Det har inte hänt någonting än. Nej. Är min lax då? Ska inte du ha rast nu? Jo, egentligen så ska jag avlösa Tony i baren. Mera sås till laxen! Jobbade Tony i baren? Ja, det gjorde han i början. Ja, ja, det gjorde han, va? Just det. Jag ska nästa gång med stor lax. Mer lax! Jaha. Ja, herregud. Men det är Frissan, hur kom den till? Frissan, jo, ja, det var ju så här, va, att de ringde till mig och frågade om jag skulle vara med i 12 avsnitt av Rederiet till att börja med. Och jag tänkte bara, nej men herregud, 12 avsnitt, det går ju så mycket tid, va. Men jag tänkte, okej då, jag skriver på för 12 avsnitt. Och sen så började vi då. Det var Micke Ekman som var regissör på de första 6 avsnitten. Så han satte liksom karaktärerna där som var med här på båten. Och sen så hade vi ett möte. Det var någonting i själva den här karaktärsbeskrivningen som inte jag var riktigt nöjd med från början. Nu skulle han vara något feminin och sådär. Så det där tog vi bort och sådär. Men så träffades vi på tv
Och så satt vi och snackade med en stor spegel framför oss här. Hur ska han se ut? Så vi började med att kamma hår bakåt. Nej, det var inte kul. Och så kammade vi sådär. Och så var det mittbena. Och vi höll på som satan med det där. Men sen till slut kom vi på att vi kammar fram alltihopa. Och sen så drar vi kammen. Zvipp! Sådär va? Och då tyckte jag, men där ser ju lite speciell ut. Och sen så tyckte vi, alltså, nej men han ska nog ha glasögon också. Ja. Hämta glasögon, då har de hämtat en stor enorm låda med 7000 miljoner glasögon. Så vi höll på att prova. Och så skrattade vi och så grät vi och så höll vi på. Och så plötsligt fick vi på de där blåa sådär. Och under den där luggen så sa vi bägge två. Där är han. Så föddes han. Nej, men man har en känsla av att Jocke var ju en sån där person som fick folk på gott humör och liksom bröt av en taskig känsla. Och ja, liksom, för de andra var ju godhjärtad. Ja, för det var rätt många där som var lite crazy där. Han var lite godhjärtad. Ja, han var snäll. Ja, han ville lite väl. Han ville väl. Snäll in till dumhet, ja. Nästan. Ibland, ja. Men charmigt snäll. Ja, mycket. Kanske det. Jag vet inte riktigt vem det är, men han hade någon sorts legitimation. Vad då för legitimation? Oj, här slank man in. Tjena, grabbar. Här kommer jag med lite grönsaker. Ja, alltså det är för kaninerna i bröllopsbiten. Jaha, det var ett muntert gäng. Är det någon som har dött, va? Nej, Robin, inte än. Nej, just det. Ja, det är klart, då finns det ingen anledning att vara så glad heller. Den finska hitsmusiken. Ja, då är jag framme. Ja, då får ni ha en fortsatt dag då. Vissa dagar var väldigt lätta att spela in när man kanske bara hade en 2, 3, 4 scener. Men sen var det helt plötsligt någon dag när man hade alla scener. Så det var 8:30 i smink och sen vacklade man ut därifrån ungefär vid 5:30 tiden och helt bombad i huvudet nästan. För att man hade alla barscenerna på en och samma dag. Med väldigt mycket text, kommer jag ihåg, i vissa dagar. Då var det väldigt jobbigt alltså, men det var ju också samtidigt en fokusering som man fick göra. Man fick gå och lägga sig väldigt tidigt dagen innan och plugga så mycket man kunde. Och sen så in i sminket och så på med flugan och väst och sen så var det bara att leverera. Ja, den där läxorna kunde jag aldrig riktigt lära mig till 100%. Nej. Men jag hade ju en bar där. Så då klippte jag ut lappar, repliker sådär vid glasen sådär va. Och så du vet, man böjer sig ner och så tittar man låg replikerna. Jaha, du menar det? Jaha, men då så, nu skulle du få den här. Sådär. Och sen så gick jag bort där och skulle vispa lite och där låg en replik också va. Och detta gjorde jag, satte jag i system. Men det funkar. Det funkar, ja. Nej, men man hade ju liksom 8 sidor på en dag, så det gick inte. Men jag kommer ihåg när man till gjorde... Till en början hade vi ändå repetitioner. Ja, ja, en och en halv dag minst. Ja, ja, ja. Vi gjorde väl bara ett och ett halvt avsnitt i veckan när vi jobbade. Ja, det var något sånt, ja, va? Ett avsnitt, ja, i veckan till. Och då kommer många alla säga, gud vilket högt tempo. Ja. Och så när man tittar när de andra kom så vi gjorde ett avsnitt om dagen, och ibland två. Ja. Så vi hade ju ganska bekvämt. Ja, vi hade det faktiskt bekvämt, ja. Men det, så blev det, men också... det var ju det som var så kul också. Ja. Därför att då hade vi ju också tid att snitta och snacka emellan. Ja. Och vara ute och liksom... Och sen blev det ju kvaliteten här också. Med tanke på alla medverkande. Mm. Om man nu ska titta på det här gänget här, så var det ju faktiskt så. Tjenare, Jocke. Ja, så här står ni och jobbar. Ja, nej, jag måste fortsätta vara tråkig. Va? Nämligen jobba. Just det var den där lilla smulan som... Hon var ihop med kapten. Blev det som ja, det. Ja, ja. Du passar ju som städare. Det är väl bara det att du inte har vant än. Snacka inte så mycket. Vet du om en sak? Jag tror att du kommer vakna upp en morgon, vet du. Då har du vuxit ut både sån där förkläde och sån där jävla huggklubb upp på huvudet på dig. En dag kommer du vakna upp utan huvud. Ja, det är väl i så fall frågan om du skulle märka det. Hur så? Det skulle ju betyda att du hade någonting här uppe i huvudet. Men du sa ju att du skrev på för 12 avsnitt. Ja. Men det blev ju några till. Ja, men sen sa de att med option för eventuellt 12 till. Och då tänkte jag, jaha, det blir och går nästa år också. Men då blev det alltså 24. Och sen så rullade det på. Så det blev 318. Du var med i alla avsnitt? Ja, jag var med. Inte till slutet? Ja.
Så, vi får köpa sprit, men vi får... Ja, men där har vi grabben. Jättesöt. Och vilken söt svans. Du kan ju alltid ta och badda finnarna med dig. Eller vet du kan göra? Du kan hälla ut spriten i vasken. Använda flaskan som en bas. Vet du vad man kan göra med? Man kan bygga såna här flaskor. Åh, nej. Då använder den bara som en vanlig sån här ljusstake. Och vet du vad man kan göra med? Man kan faktiskt ta kavla deg med. Det är sant. Och, jo, men det är sant. Och så kan man också värma upp flaskan och så kan man lossa lite på etiketterna, vet du. Och så kan man samla på dem. Det finns tusen grejer att göra. Har du flaska att sälja? Nej, vill du... Men just, jag vill att du ska köpa ut sprit till mig. Det verkar som du förklarar utan. Eller vet du vad man kan göra mer? Man kan fråga Uno om nyckeln till själva spritförrådet. För det är väl han som har dem, inte sant? Jag tror det. Ja, han älskar att låna ut alltså. Ja, där fick jag en idé, såg jag. Så, jag började min karriär på Malmö stadsteater, eller Stockholms stadsteater, och även i Finland och även så. Så då gjorde jag allvarliga roller, som det heter. Och sen hamnade jag i komikerfacket. Jag gjorde mycket sån här tv-underhållning. Och jag var programledare för Nöjeskompaniet och sådär va. Men det här med hej till publiken och sådär va. Jag höll på mycket med sånt. Men sen nu på sista tiden så tycker jag det var så skönt. Jag fick ju, det började med Avalon som jag fick som en tung grej. Och sen blev det då den här Pilgrims död som handlar om Palmemordet som Leif GW har skrivit. Och sen så höll jag på nu och spela Limpan med Allan Edwalls text och sådär. Och nu spelar jag, alltså så att det har blivit väldigt mycket så nu. Vilket är väldigt skönt också. Sån succé det blev. 3 miljoner tittare i genomsnitt. I början. 3 miljoner. Ja, det var det i början. Det var ju... Nej, det fanns ju, det var ingen konkurrens, men det var ju sjukt. Och du vet, varje gång jag... Ibland händer det att jag går in på en bar och tar någonting att dricka. Det kan vara en öl bara. Man har gått långt och man är lite törstig. Tror ni inte att alla har samma replik när jag kommer fram till en bar? Står inte du på fel sida? Ja, precis. Den har, alltså 12 första gångerna var rolig. Jo, men du får ju åtminstone rätt. Jag får ju alltid säga, ska inte du ner i maskin jobba? Jag var aldrig i maskin. Och det där är så till och med regissörer som vi jobbat med bara så här, ja, men du stod väl i maskin? Men jag, fan, nej, jag stod i baren. Det var ju Daniel som var nere i. Och Martin Forsström som kom in efter mig. Ja, just det. Så var glad över att de vet var du var någonstans. Ja, ja, det vet de ju. Det kan jag tala om. Men jag vet att vi hade någon sån här kommentar om dina glasögon, att de blev så omoderna till slut. De var ju väldigt schyssta då när du fick de här roliga. Så. Men sen var det ju så att fortsätter du tillräckligt länge så blir de ju moderna igen. Och det blev de väl också. Ja, de blev väl det. De blev ju det. Ja. Ja, herregud. Och de behandlades varsamt, de där glasögonen. Det fanns bara dem. Det fanns bara dem. Och sen så kom jag ihåg att i ett avsnitt skulle de gå sönder, vilket de gjorde. Mm. Och då blev jag ju, då skulle jag inse, jag kommer inte ihåg, jag såg ingenting. Så att jag gjorde... Just, du skulle bli blind. Ja, jag såg fel grejer och sa fel till fel människor. Men sen så då, så skulle de, så var de tvungna att ta sönder dem då, i den här tagningen. Sen skulle de då köpa ett par nya. Alltså, de fick jaga hela landet innan de hittade ett par exakt glasögon. Men de hittade i alla fall ett par. Ja, de hittade ett par någonstans. Nej, så sa de också att jaha, du är med en såpa nu. Nej, sa jag. Jag är med i en dramaserie. Mm. Ja, men det är väl såpa. Nej, sa jag. Så måste jag förklara för dem att såpan var, alltså den är ju reklamfinansierad. Det. Allt det som går på 3:an, 4:an, 5:an och alltihopa. Det har alltid reklam, va? Det här har ingen reklam. Det är en SVT:s drama som producerar. Men jag vet inte, kändes det viktigt för dig? Att ja, det gör det. Att, ja, jag tyckte det. Ja, ja men det är väl lite mans. Man tycker att man hade någon slags självkänsla ändå. Att det här är drama. Det är inte bara såpa. Det är bara och bara, men ändå. Ja. Nej, så var det, tyckte jag. Man hade ju rätt roliga avsnitt i baren, kommer jag ihåg. Där var jag ju kung. Så att det var väldigt roligt att spela in de där grejerna. Men sen var det också lite kärleksaffärer. Hade han den här bartendern också med lite olika damer. Till och med ett giftermål ombord. Åh, det var min festmö där, ja. Nej, det där är inte. Det där är ju... Där sitter hon. Där sitter hon, ja. Yes. Men där sitter du. Åh, gud, vad snajde jag var där. Kolla skjortan. Ja, det är jämnt. Ja. Ja,
Vad var det du sa du jobbade med? Jag är artist. Man kan säga att jag är en sån här stand-up-komiker. Jaså? Och var uppträder du då? Utöver allt. TV och sådär. Ja! Jag tyckte jag kände igen dig. Jaså? Ja. Jaha. Men själv då, vad jobbar du med? Jag hjälper behövande människor. Ja, lala. Det är det som är så bra med de här båtarna. Att man slipper ta taxi hem. Jag bor i nästa kvarter. Ja, hon var prostituerad. Ja, hon började så, sen blev hon städerska. Ja, just det. Men det jag kommer ihåg som var så unikt var att om det var någonting man tyckte var konstigt, kunde man gå ner till manusförfattarna, till deras kontor där, och börja prata om sin karaktär. Jag tycker att det blir lite tråkigt här. Ja, och de bara, okej. Ja, ja. Det var häftigt. Det var häftigt att man bara... Ja, men jag gjorde det en gång, för att jag gick upp till manusförfattarna. Ja. Efter hon, Marie Chantal, hade dragit där. Min fest, min första fest. Jag lämnade dig min fotograf. Ja, fick ett psykbryt där. Ja, fick ett psykbryt. Ja. Och då gick jag, faktiskt, sen gick det tid där, så gick jag upp. Och så sa jag till manusförfattaren, ska inte den här bartendern, ska inte han ha en tjej snart? Ja, det är väl dags nu. Ja, kanske vi ska göra det, vet du. Så då hände det, ja, då var det en tragisk grej där som hände ju. Vad då? Ja, då hade jag hade kontakt med Daniela Josberg, Olympia, som var nyhetsuppläsare på SVT för dövstumma. Mm. Och hon var utbildad skådespelerska i Amerika, har hon bott flera år. Och då träffade jag henne, vi hade träffats några gånger, vi hade väldigt trevligt. Och så sa jag, men är du skådis också? Ja, utbildad dövstumskådis. Då gick jag upp till manusförfattarna och sa, vore inte det kul om Joker hade en dövstum fest med? Mm. Och de tände på det. Men sen hände det tragiska. Stureplansmorden. Ja, just det. Ja, hon blev skjuten där. Nej. Nu när du säger det så. Så att den idén föll till föga. Men sen sedermera, flera år efter, så togs den upp igen. Så gjordes den av Madeleine Elfström då, som gjorde. Hon var ju då talande, men hon fick gå till dövstumskolan och lära sig dövstumspråket. Och sen... Och så dessa statister som hängde i baren. Det var ju kul. Var du också med på de här 24 timmars kryssningen vi gjorde? Ja, när vi skulle filma för att det faktiskt skulle synas att det var vatten runt båten. Ja, just åkte. Det. Och så hade vi hytter då. Sen då när vi var lediga så skulle man gå ner i baren, den riktiga baren. Det gick inte. Nej. Jag kunde inte gå ner där. För det var alla, de bara ryckte och slet och pekade på mig. Vet, så att jag bara och sen så gick tillbaka till hytten. Men det var ju, du kommer ihåg när man skulle filma ute på soldäck. Då spärrade de om i kravallstaket. Ja. För att alla stod ju och skulle ha bilder och autografer. Det var helt bisarrt. Det var som att man sa, okej, Beatles hysteri. Ja. Det kommer jag ihåg att det var lite läskigt nästan. Ja. Du. Den kan alla, tror jag.